Today we study the law of sine and its application. Just den här delen är faktiskt ganska lik det svenska systemet. Men det är ju en hel del katederundervisning här, märker man. Det är mycket genomgångar. Lite striktare kanske än i svenska skolan, där det är mer, lektionerna handlar mer om att tänka lite fritt, kanske lite kreativt. In Shanghai, our lecture, I will let some students take the question on the blackboard. It's purpose of them let their learn more. Jag tror mig i alla fall kunna jobba mer elevcentrerat och jobba att man får ett dynamiskt klassrum. För det tycker jag att de är väldigt duktiga på i Shanghai, att just jobba med att alla elever aktiveras och jobbar med samma problem. Här i Sverige med min egen undervisning kanske är att alla elever har, alla, ja, de har sina egna sätt att jobba och de jobbar på ett självständigt eget sätt. Men om man då aktiverar allihopa och får alla att jobba med ett och samma problem, då händer det någonting speciellt i undervisningen, tycker jag. Det är någonting som jag har lärt mig som har varit väldigt viktigt. Om jag ska sätta ord på det, vad är det som händer? Jo, det är egentligen då att de som då är duktiga i klassen, de börjar hjälpa de som kanske inte är så duktiga. Så att alla faktiskt blir med, alla aktiveras. Och till exempel genom att ta fram elever till tavlan och att få eleverna att våga visa sina lösningar framme vid tavlan. Det är någonting som jag har jobbat, eller fått väldigt mycket från det här Shanghai-projektet. För mig som pedagog så har det här utbytet mellan de här två skolorna gett mig en insikt i en helt annan lands egentligen undervisning. Och i och med det också fått lite perspektiv på våran undervisning här i Sverige. Och speciellt min egna undervisning. Så. När jag var där för 1,5 år sedan till exempel som gästlärare, så fick jag ju verkligen tänka igenom vad är det jag vill att de ska kunna och hur gör vi i Sverige. Så att jag sen i diskussioner med de kinesiska lärarna skulle kunna komma fram till bra saker som jag har gjort och bra saker som de har gjort. Mm. Det är någonting som jag känner att jag får ut väldigt någonting värdefullt från projektet. Så. Och samtidigt kommunikationen. Hur jobbar man? Hur kan man jobba med matte som jag tycker här är visar på att det är ett universellt språk. Vi kan förstå varandra även om vi svenska och kinesiska inte går. Men matematiken, där kan vi förstå varandra. Det som är verkligen spännande är ju det kulturella utbytet. Just att man får se, för det är så otroligt stor skillnad mellan hur ungdomar i Kina är och hur ungdomar i Sverige är. Det är en väldigt stor skillnad. Så det är det som har varit mest roligt, tycker jag, att få se nu när de kommit hit. Det har varit väldigt intressant och lärorikt att se hur det är, liksom. För de är väldigt, väldigt annorlunda. Men det finns ändå vissa gemensamma grejer som man kan se då. Så det är väldigt, ja, men lite samma intressen, liksom. De gillar sport, vi gillar sport. Det är samma typer av sporter. De gillar musik, vi gillar musik. De bor ändå i en storstad, så det är ändå lite samma miljö. Men det är just det att, ja, men det är en helt annan kultur, märker man. Och det är egentligen det som har varit väldigt lärorikt i det här projektet.